Nu närmar sig fettisdagen med stormsteg och vi åkte till kändiskonditorn Roy Fares för att testa det absolut senaste i svängen, den så kallade nachosemlan. Berätta, vad är det här för någonting? Det är som det låter, en nachosemla. Alltså, jag tänkte så här, fredagar då äter man tacos och det är nästan som tradition i Sverige. Och semla är också en väldigt stor tradition. Så varför inte kombinera de här två så blev det nachosemlan. Vad är det egentligen? Ja, men själva nachosen är gjorda av en vetedeg, precis som en vanlig semla. Fast vi torkar dem som trekantiga chips. Och sen så är det då mandelmassa och grädde till som man sitter och dippar. Här sitter alltså vi redo att sätta tänderna i nachosemlan. Jag brukar mest tänka att det är så otroligt mycket bröd i en semla. Ja. Att man ska äta sig igenom allt det torra. För att komma åt det gotta i mitten. Men här får man mitten på en gång. Alltså med väldigt söta själva nacho chipsen. Jag tycker att de är väldigt hårda om man jämför med bröd. Ja, för du, alltså de är lite som chips. Men det ska de ju vara. Varma mjölken då? Varma mjölken, ja. Skulle man ha det? Det ska man ta till det här. Men vad tror du? Skulle din mormor, om hon nu är vid liv, skulle hon uppskatta det? Jag tänker min mormor är så gammal så hon har inte så bra tänder. Jag tror att de är lite hårda. Då tänker jag att en vanlig semla är bättre. Men nu är jag typ nöjd. Ja, jag tänker äta upp allt. Hur skulle du summera nachosemlan? Alltså nu sa ju Roy Fares här att det är lika stort som en vanlig semla. Men jag skulle ändå säga att den känns liksom... Det känns inte mindre, men det känns som att man ändå kan styra mer hur mycket man äter. Typ jag till exempel som tycker då att grädden och mandelmassan är godare än brödet. Kan ju då välja hur mycket mandelmassa och grädde jag har per sån här. Mm. Det är ju bra. Det är jättebra. Jag skulle säga att det som semlor alltid är väldigt, väldigt mastigt. Mm. Så att jag kommer nog hoppa över lunchen idag, alternativt äta den lite senare efter den här. Men jag har nästan slukat i det hela mandelmassan där. Mm. Men där tror jag vi sätter punkt. Ja. För semmeltestet. Gott! Gott!